Candido 34 and Master Cook are at Clut format stycke köttfärs. Radian 4,0. Hur många små klotformade köttbullar med radien 1,0 räcker köttfärsen till? Okej. Så har vi en stor så. Jag gör bara så att ni ser att det är tredimensionellt på något sätt. Så. Och radien är 4 centimeter. Okej. 4,0 centimeter. Så har vi radien där. Jag skriver 4,0 centimeter. Och finns det köttbullar också. Så vi volym av den stor, säger jag. Så är det 4 multiplicerat med pi multiplicerat med 4,0 och på till 3. Dividerat med 3. Okej. Så har vi 4 pi multiplicerat med, vad blir det? 4 gånger 4 är 16, gånger 4 är 64, dividerat med 3. Det räcker att ni använder så här. Och sen den volymen av den lila, eller köttbullarna, har vi radien är lika med 1 centimeter. Så har vi 4 multiplicerat med pi multiplicerat med 1,0 upphöjt till 3, dividerat med 3. Så har vi våra 4 pi. Det här är fortfarande 1. Så har vi bara 4 pi dividerat med 3. Så om vi dividerar vi stor, alltså köttet, och vi liten, alltså köttbullarna, så har vi 4 pi multiplicerat med 64 dividerat med 3. Sen har vi ännu 4 pi dividerat med 3. De där blir 1, så har vi 4 pi multiplicerat med 64 dividerat med 4 pi. 4 pi blir 1, så har vi bara 64 stycken köttbullar.